Olsson igen, lyfter in mot Goitom. Där är Alex de Jong före. Elyounoussi, skott i stolpen och på Molin och så ut till en hörna. Ja, där kunde ju studsat in. Och det är ju matchens chans såklart i den 6:e minuten. Ja, det är ingen överdrift. Dalkurd som misslyckas med att få bort bollen i Funderar lite grann på vad Dalkurds taktik. Sandahl i intervjun innan sa ju det att oj. Här kommer den från en Dalkurd-spelare till Elyounoussi som inte är offside och skjuter i stolpen ut. Det andra stolpträffen i samma förbaskade stolpe för AIK. Slarvar med passningsspelet. Elyounoussi eller Löfqvist. Löfqvist skyndar dit. Olsson tar bollen. Kommer han loss från Ekblad. Daniel Sundgren sätter fart. Löfqvist ligger kvar. Aj, aj, aj. Gick det med Löfqvist. Bollen in mot Sundgren. Och här kommer Olsson i mål. AIK tar ledningen 1-0. 33 minuten. Och det där SM-guldet närmar sig allt mer och mer för AIK. Kristoffer Olsson. Marcus Torbjörnsson tjuvar lite grann. Goitom med bollen, det är bra fart också. Snett inåt bakåt. Och det är straff för AIK när Simon Strand river ner Elyounoussi. Och nu är det Sundgren. Vänta extra länge. Daniel Sundgren. I mål, hur säkert som helst. Molin åt höger, bollen åt andra hållet. AIK 2, Dalkurd 0. Och sen vet jag inte om man gör ett inhopp här eller man startar match. Här har vi en tabell just nu där nere i botten samtidigt som AIK står bollen. Det är Goitom, Goitom är bra läge, Goitom skjuter, Molin räddar i turen, Kreas. Nej, där tar i stolpen och i mål, ja. Tarik Elyounoussi. Ja, men precis, men Dalkurd gör det ju helt omöjligt för sig och ens vara nära att ta några poäng i den här matchen när man har bollen 100% under kontroll. Ja, en sekund senare så är Goitom i princip. Precis passning över klacken på Tranberg. Stefanelli skjuter i mål.